morning, good day, och smäck till Emily Brody. På lilla sidan där har vi Alexander Sundqvist, Andrew Purdy, Martin Rydén, Ove Ingersson, Per Tureson och Peter Gjaldefelt. Vinner ut, sen har vi med följande. Nummer 1, Henrik Gustafsson. 2, Emmy Karlsson. 3, Svea Backstad. 4, Elin Borgstrand, som också är lagkapten. 6, Nathalie Wilton. 7, Nelly Persmark. 8, Jesse Eriksson. 9, Linnea Slickas. 10, Oliver Ekberg. 11, Johanna Holmqvist. 12, Molly Levin. 15, Kajsa Vidé. 16, Kurt Jesse Rexa. 23, Maja Halloween. Och 25, Moa Nyström. Och ledare här har vi Håkan Eriksson, Lars Gustafsson.
Terrorista! Thank you.
15 spelminuter så byter jag Hultsfred till Eti. Och målskytt var nummer 15, Stina Reinholdsson. Thank you.
Thank you.
Nu har jag här. Jag har gjort fel. Jag har rättelse här på 1-1 målet. Rätt målskydd för Hultsfred är nummer 5, Elin Lindqvist. Thank you.
Jag har färdigt!
slut på första halvlek och det slut alltså 2-2. Men det är välkomna på till Tisdagskiosken. Där finns det allt mellan varmt kaffe och kall läsk. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pinto, drick, Pinto!
tjejminuten så ökar Vimmerby på sin ledning till 4-2 och målskytt nummer 6, Nathalie Milton. Hjärtligt välkomna till nästa.